Tjena hörni, välkomna tillbaka till en ny Minecraft-video. Idag är jag tillbaka här på Randvärlden och vi ska fortsätta vårt Minecraft-äventyr. Så låt oss sätta igång med att lägga till 400 namn här på vänskapsväggen. Så nytt block, ny skylt och då har vi Sonic 001. Vi har Havana, vi har Awesome Hugo och Chorus Kawaii. Sådär ja, hörni, tack så mycket för all support. Vill ni själva ha en chans att vara med på skylten i nästa Minecraft-video är det bara att lämna en kommentar nedanför med namn som ni vill ha på skylten. Men nu sätter vi igång med det vi ska göra i dagens video. Så jag har väldigt mycket att gå igenom idag, för det har hänt otroligt mycket sen sist. Alltså det händer typ alltid saker, men sen senaste gången då har både Olof, jag och Ambo varit inne och gjort ganska mycket. Speciellt Olof, alltså han har verkligen hållit på här och det är helt galet. Men först jag visar er det här är en världskarta i största format, så liksom en sån här karta är enorm. Ni ser, den här fläcken där, det är liksom vår bas i stort sett, alltså det är nästan hela vårt område. Så jag har gått på upptäcktsfärd. Jag gjorde inte det här på video för att jag orkade inte liksom spela in flera timmars video, alltså det här var typ över 5 timmar eller mer. Alltså jag gick bara långt väg för att leta efter biomes, för jag vill hitta en djungel, men tyvärr gjorde jag inte det. Så jag stack först upp norr här, så ni ser att liksom jag tog den här vägen hela vägen upp här, och så där stannade jag och så gick jag tillbaka, för det är så himla långt att ta sig. Så ja, jag har inte hittat något speciellt. Jag hittar mycket så här saker. Jag kommer visa strax vad jag har fått med mig, för jag tog med mig allt och la i en kista. Och jag hittade typ massa öknar och ice spike biomes och liknande, men inte någon djungel. Alltså det är så svårt att hitta djunglar. Sen tog jag lite mer till öst, tror jag. Alltså det här borde vara öst. Och så gick jag hela vägen bort hit ungefär. Och jag hittade mycket så här. Här hittade jag ice spike bland annat. Och sen också tror jag mycket så här träsk och liknande. Det är i alla fall massa biomes, men inte några jag vill ha. Jag vill ju ha djungeln och det är det jag är ute efter. Så ja, jag har i alla fall varit på stor upptäcktsfärd. Jag letade igenom skepp och liknande och tempel. Och det här är allt jag fick med mig. Alltså kolla in det här. Jag fick liksom massa kartor från Olof att använda. Och det här är det jag har över då. Och sen har vi hittat massa iron, guld, diamanter, emeralds, massa hö. Jag har fått massa rabbit hide. 2 tridents faktiskt. Jag har bara en här, för jag sålde den andra till Olof och då fick jag massa mendingböcker. Jag kommer prata lite om det alldeles strax. Men sen har jag också fått massa så här slime balls, nautilus shell, 4 hearts of the sea, massa sadlar och bird treasure map och liknande. Så vi har fått jättemycket nice saker här, vilket är så himla bra. Jag kommer lämna allt här för stunden, för jag har ingen användning för allt det här just nu, förutom 5 diamanter och 20 stycken sea pickles, för de ska vi använda borta vid sjön. Men jag vill bara uppdatera er om det, liksom jag har varit på äventyr och jag också passat på att gräva lite i min quarry. Det här är liksom ett stort hål som jag gräver rakt ner till bedrock, vilket jag brukar spendera min fritid på att göra, för att det är så avkopplande att bara gå och gräva lite grann. Så här kan ni se lite mer progress på det. Det är lite djupare nu och vi har också ett hål här i mitten som går ännu djupare. Jag tänker börja med den delen och sen kan jag gå vidare utåt mot kanterna, för det är ett väldigt stort hål att gräva och jag vet inte varför jag gräver det. Jag bara vill gräva ett hål liksom, och så får jag massa material av det också, så det kan vara nice att ha liksom. Och där ser ni något. Det där ska jag alldeles strax prata om, och det är en XP farm som Olof har fixat, vilket är super nice. Det var nämligen så att jag var och kollade runt i grottorna här i närheten och då hittade jag en zombie spawner. Alltså det var en dungeon precis här vid ytan, så han har byggt en liksom XP farm med hjälp av den liksom, och då är därför jag sticker upp sådär, för att zombiesarna åker upp och sen faller de ner för att ta skada. Men om vi går ner här i grottan så kommer ni se att här finns det lite maskiner och grejer. Det här är alltså Olof fixat helt, så jag vet inte exakt hur allt fungerar, men det är i alla fall typ här inne som spawnen är. Nu vill jag inte så här gräva in där och ta sönder allt, så jag ska inte göra det. Men zombiesarna åker upp och sen faller de ner här, och då har de lite skada så att, eller lite liv, så man kan slå dem ordentligt, och då får man all XP av det, vilket är super nice. Och sen åker all loot ner här, så här liksom det vi får ut av det. Och jag tror också att han har gjort så att all liksom all rotten flesh bara försvinner, så det är ännu bättre att vi slipper liksom hålla på med det. Men här, så det bara slår de här och då får man XP. Så det här är supereffektivt, det bara står här AFK om man vill ha lite XP och liknande. Och jag använder det till att fixa alla mina saker, för jag fick ju som sagt mending av Olof utbyte sig mot en trident. Så jag har skaffat liksom lagning, alltså mending på det här, på den, på, eller nej inte den, på den och på den. Så nu har jag fixat alla mina så här verktyg här. Och jag ska också fixa triuden. Den ska också få en mendingbok sen, så ska jag fixa XP på den. Men vi måste vidare och visa upp resten som har hänt här på Realmen. Så här nästa kommer något som jag faktiskt har byggt. Och jag brukar undvika att göra allt för stora saker off video, vilket kanske låter lite knasigt, så att jag nyss varit på ett stort äventyr utanför video. Men det var bara för att jag ville hitta liksom djungeln, så det var inte som ett äventyr på det sättet. Men jag har i alla fall byggt en liten bro här borta som kopplar vår lilla ö till
till vår begravningsplats. Och nu kommer ganska sorgliga nyheter, hörni. Det är så här, jag var ju på den här resan och jag använde mig av åsnan för att liksom gå på den här resan. Och som ni säkert kan gissa så har tyvärr vår åsna gått bort. Så min första åsna i spelet, eller på den här servern i alla fall, har tyvärr gått bort. Det var ett skelett som sköt när jag var på väg hem. Alltså det var typ bara där borta. Jag tog en bild på det precis när det hände, för jag visste att jag inte spelade in då, men jag kunde i alla fall visa upp det i video. Så det var ungefär så här det såg ut under händelseförloppet liksom. Och jag har tagit alla saker som jag fick av åsnan och lämnat dem i en kista där liksom åsnan gick bort. Och sen här har jag gjort en liten begravning för åsnan liksom, för det här var en fantastiskt fin åsna som hjälpte mig med massa här i spelet. Alltså ni såg ju hur långt jag hade kunnat rida och liksom utforskat med hjälp av den här åsnan. Så det har varit en väldigt bra åsna. Tyvärr så gick den bort. Det var inte meningen att det skulle hända, men tyvärr blev det så att den blev attackerad av alla skelett. Och så märkte inte jag att livet hade gått ner. Och plötsligt så dog den. Så det är tyvärr så det gick till. Nu har vi i alla fall en liten gravplats här till den fina åsnan. Så den har i alla fall fått emeraldblock och liknande som ett tecken på liksom all tacksamhet jag har för den här åsnan. Men ja, vi ska inte hålla på och vara alltför dystra, för nu ska vi vidare och kolla på en annan sak som är hem. Och det är något ni ser här. Alltså det här är ju en enorm förändring. Jag minns själv när jag kom in på servern. Alltså Olof hade satt och typ jobbat hela dagen på det här huset. Och det här är en affär som han har öppnat nu som är helt fantastiskt. Alltså kolla in det här bygget, alltså det är så himla fint. Och det är mitt här i liksom mittenområdet. Så här har han byggt sin vackra, vackra affär. Och den har flera funktioner, vilket är super, super coolt. Alltså jag kan inte ens förklara hur det här fungerar, för det är så mycket redstone och liknande i den här saken. Men man går in här i alla fall, och så är det lite så här. Här finns det lite instruktioner och grejer. Alltså det finns instruktioner överallt, så det är liksom på skyltar på väggarna kan man läsa hur man gör. Men simpelt sagt så lägger man in saker här. Man väljer antingen smoker eller furnace, så man kan smälta antingen mat eller lite annat, som till exempel iron och sånt. Alltså det går jättesnabbt. Och sen så betalar man, tror jag. Jag vet inte exakt hur det funkar, jag har inte läst igenom, men han visade mig i alla fall när han höll på. Så man stoppar in sakerna där, de åker igenom hans maskineri, jag kommer visa det alldeles strax. Och sen kommer sakerna ut här. Så det är alltså en automatisk ugn med två olika lägen, vilket är supercoolt. Och här nere kan ni se all redstone som får den här att fungera. Alltså, jag vet inte hur det här fungerar, det är så komplicerat. Men ni ser, han har gjort ett otroligt bygge här inne och allt är automatiskt och funkar perfekt. Alltså han är grym på redstone. Jag har sagt det förut och jag säger det igen. Alltså Olof är helt otrolig. Jag vet inte om han kom på de här sakerna, men det är riktigt, riktigt coolt i alla fall. Och han pysslar med det otroligt mycket. Jag skulle bara säga en single player här. Alltså det är så mycket redstone. Sen då så har han också gjort en liten butik som sagt. Alltså det här är butiken liksom, men det här är bottenvåningen. Om man går upp här och kommer in från utsidan här borta, här kan man köpa mendingböcker. Och det är därför jag tog med mig 5 diamant. För de här kostar 5 diamanter per bok. Jag tänkte köpa en mendingbok till min treudd helt enkelt. Så jag tog med mig diamanterna från äventyret till det. Så det är det. Men nu ska vi vidare här borta, för här har något mer hänt. Jag vet att några kommenterar och frågar om den här saken. Och jag tror jag berättade om det i en tidigare video. Det är bara det att den inte var färdig då. Men Iron Farmen är nu färdigställd. Alltså den är så himla bra. Så här ser den ut. Det är lite som en obehaglig smile. Alltså jag lovar, när man står borta vid mitt hus och sånt och ser den här. Alltså det ser så läskigt ut. Det är som en stor smile som tittar på en och ser så här stora ögonbryn. Men det här är alltså hans Iron Farm. Eller vår Iron Farm. Jag menar, Olof har ju designat och byggt den. Och det är liksom där uppe är själva farm. Delarna med alla villagers och zombies och liknande. Så där spånar alla Iron Golems. Och så faller de ner där. Och sen faller de ner i den här Mario-pipen. Alltså den är baserad på en sån här Mario-rör liksom. Så att de åker ner i röret, vilket är supercoolt här i sjön. Och sen här inne kan man simma in och ta iron. Och vi får så otroligt mycket iron. Alltså det är inte ens ett problem längre att få iron, för att den här farmen fungerar så himla bra. Alltså kolla, vi är superrika. Och det som är coolt med den här är också att det här är en ganska, alltså det är en ganska cool och komplicerad uppsättning. Farmen i sig är inte jättekomplicerad, det är bara det att jag inte vet hur den fungerar exakt. Men det är ungefär så att villagerna är där, det är en zombie. Och det är som en simulation att det är en by där, även fast det inte är en äkta by. Vilket gör att när villagerna blir räddade av zombiesarna, då spawnar iron golems och sen faller ner och blir dödade av lava här inne i pipen. Och så får vi iron av det. Men det som är lite mer komplicerat med den här är att Olof också har byggt en sorts nether sak här nere. Och jag vet inte exakt vad den här gör, eller han har förklarat ungefär. Och det är så att minecart eller items eller något åker igenom den här portalen, så att
den här chunken som hela formen är i, den laddar in var 50 minuter eller sånt. Alltså jag kommer inte ihåg exakt, så ni får inte ta mitt ord för det. Men den här är alltså alltid laddad, även om inte en spelare är i området. Så den här formen kommer alltid att knata på. Även om vi är typ 1000 block härifrån, så kommer alltid den här vara igång och känna iron för oss. Så vi får hela tiden iron när vi är inne i servern, vilket är så himla nice. Alltså den här formen är otroligt bra. Så iron är inte längre ett problem, vilket känns superskönt. Så vi kan skaffa hur mycket iron vi än vill, och det är väldigt, väldigt bra. Så tack till Olof för det. Alltså han har gjort otroligt mycket för vår server liksom. Sen kanske ni kommer ihåg att jag tog med mig havsgurkor hit, och det är faktiskt för en kommentar berätta om att jag borde ha havsgurkor i sjön här för att lysa upp det, för de här lyser upp ändå under liksom vatten. Så jag kommer fylla på lite grann här. Jag kommer inte göra hela sjön för jag har inte tillräckligt, men jag tog med mig några sådana här när jag var på äventyr, för jag hittade ett korallrev. Så jag tänkte att då plockar jag med mig sådana och gör som kommentaren liksom tips om, och lägger ut lite här så att det ser fint och coolt ut under vattnet, för det är så himla mörkt annars. Så ni ser, det blir som upplysta små lampor här under, vilket är väldigt fint. Och jag kanske kommer skaffa mer i framtiden, vi får se. Eller bara att det ska se lite bättre ut här vid kanten typ. Så det är typ det jag ville få till med de här små picklesarna. Nu måste jag upp här inne, jag har drunknat här. Men så där ser det ut. Så om vi ska fylla hela sjön med det, då ser det väldigt coolt ut ändå. Och så har jag två sista nyheter att visa upp. Först och främst så har Ambo byggt ett slott här borta. Och det kan ni se på hans kanal, så glöm inte att gå in och kolla på det. Han har byggt den här i en video. Och det här är ett riktigt nice slott. Så det här är liksom ett kabelslott med björkträd, vilket ser supercoolt ut. Och så har han också en tron och grejer. Så vi kan väl ta en närmare titt på det här. Och jag vet hörni, alltså det här var en lång intro med massa nyheter. Så typ hälften av den här videon kommer vara själva nyheterna. Och sen ska vi göra en annan liten sak i slutet av videon. Så håll i hatten lite grann. Men kolla in det här liksom. Så glöm inte att gå in på Ambos kanal och kolla in det där bygget. Sen har han också byggt en undervattensgång. Och jag tror inte jag vill sätta upp den här, men jag tror att den här är lite äldre. Han har alltså byggt en gång från hans lilla ö bort till min ö här borta. Så man kan nu gå under här. Och det är också stor nog för åsnor och liknande. Så det här är helt perfekt. Alltså det här är supernice att gå under. Och så kommer man upp här vid fårfarmen, som fortfarande är igång. Och samlar liksom massa wool. Jag vill bygga något med wool. Jag vet bara inte riktigt vad jag ska bygga med. Men, eller vad jag ska bygga för något. Men det är nice att ändå ha en woolfarm i alla fall. Men jag tror att det var det. Där borta kan vi se att Olof har överflöd av emeralds just nu. Att han är superrik. Och nu ska vi gå in till vad jag vill göra i dagens video. Och det är att skaffa... som ni säkert kan läsa i titeln, mer bin. Och det är inte så att jag bara vill kidnappa bin och stoppa in dem här i den här saken, utan nu ska jag skaffa bikuper för en gångs skull, vilket kommer bli så användbart. Jag har nämligen skaffat silkesvante på min diamantyxa. Jag vet inte om jag nämnde det tidigare, men jag tror att jag har visat det i en video. Jo, det gjorde vi i förra videon, exakt. Och idag ska vi använda den till att skaffa bikuper, för man kan ju bara hugga dem om man har en silkesvantes grej på sin yxa liksom. Och just det, jag har också fått mer katter som jag skaffade på äventyret. Jag gick och hämtade med hem lite fler katter, så det börjar bli fler och fler katter där inne. Så hej till er alla som gulluppluttar. Men efter Olofs tips så ska jag vänta på natten, för det är tydligen då alla bin åker in i kuperna, och då får vi mer bin med oss hem. Så medan vi väntar på det, jag ska också ta och fixa med det här enchantmenten. Så om vi har en anvil, det borde jag ha. Eller så kanske jag borde gå till Iron Farmen. Ja, just det, jag har inte... konstigt, jag har inte någon anvil. Okej, vi kör hörni. Jag skaffar en ny åsna, för jag har en till åsna som står och väntar, men jag har inte tamat den eller något. Vi tar den och så rider bort till Iron Farmer och skaffar lite iron och sånt. Och så får vi se om det blir nice där med, med att enchanta och fixa anvil och massa sånt. Jag ska försöka laga hela treudden med... med mending. Förlåt, jag har så mycket tankar just nu. Så vi ska försöka göra det. Och sen ska vi bort och skaffa bikuperna på natten. Tjenare! Oj, okej, okay, man kan inte äta block såklart. Det borde jag ha förstått. Så, här, varsågod. Oj. Du var... Okej, du var tämd. Okej. Jag kommer inte ihåg när jag tämde den. Det kanske var Olof eller Ambos åsna då. Förlåt. Vi lånar den i alla fall. Så ska vi bort och hämta lite iron. Och eftersom jag har förlorat min åsna nu, så tänker jag att i nästa video, då ska jag bygga ett stall och skaffa hästar och försöka breeda jättesnabba hästar istället. För åsnor är användbara och jag kommer fortfarande vilja ha åsnor. Men det är inte samma sak utan min liksom originella åsna. Det var så himla fin åsna det. Så jag ska försöka skaffa hästar istället, för att de är mycket snabbare och lite bättre kan man säga. Alltså åsnor är bra för att packa med sig saker, men så fort vi har dödat enderdraken kan vi få shulker boxes, och då kommer hästar vara mer användbara på det sättet. För sig ska vi också ha elytra då, men jag vill ändå ha hästar liksom, så vi fixar det i nästa video. Så vi ser, så kan jag gärna passa på liksom göra en del anvils. Jag kommer inte göra liksom jättemånga nu, men vi tar typ 5 stycken kanske. Varför inte? Vi har så mycket iron ändå, så det är lugnt. Så
Så sticker vi hem igen. Right, vi tar och ställer in en anvil här inne. Jag vill bara ha den på alla ställen som man kan tänka sig behöva det. Så det är bättre att bara fixa till med det just nu. Så det är typ det jag tänker. Så, okej, du får stå där så länge. Det är så himla hemskt att se den där hagen tom utan min gamla åsna. Men vi tar en anvil där. Och sen ska vi ha en anvil nere i enchantrummet såklart. Vi tar och ställer den typ... Ja, var ska vi ställa den nu då? Det var det jobbigt här. Vi tar och ställer den typ här. Och sen också lite anvils... Ja, vi lägger av oss det resten. Jag behöver inte liksom lägga ut alla på en gång. Så, okej, så nu gör vi så här. Ja, vi tar och crafter ihop trioden med lagning. Bam! Och sen ska vi bort till XP-farmen och skaffa XP för att det lagar ju då den här trioden. Så fort man har lagning, då får man all XP som man fångar in samtidigt som man håller i den. Det åker in som liv, eller liksom... durability till liksom vapnet. Så den här kommer nu lagas och inte gå sönder, vilket är superbra, för jag vill ha en hel treudd liksom som vi sen kan enchanta med massa coola grejer. Nu får ni också se liksom potentialet av den här XP-farmen. Det är såklart inte den bästa i Minecraft tror jag, eller jag tror ändå med en farm så liknande är mycket snabbare, men för att bara ha en XP-farm så är den här väldigt effektiv och bra liksom. Så fort man hittar en spawner så kan man enkelt omvandla det till en XP-farm, så bara stå här och fixa och laga allt och få XP till alla enchants och liknande. Så det är väldigt nice att ha den här. Okej, så lägg ögonen nu på trioden. Så fort vi liksom dödar de här zombiesarna, då kommer ni se att livet på den grupp liksom. Så om vi gör så här, bam, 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 och bam. Japp, där ser ni, det går sakta men säkert upp. Och så ser man också i numret här liksom. Den har 56 av 250 hållbarhet just nu, så vi måste skaffa mycket XP till den här. Okej, då har jag stått här ett tag och jag tror det här blir sista zombiesarna och sen... Yes! Okej, nu är trioden äntligen lagad så den är redo för användning och natten har anlänt. Så det här är ju perfekt timing. Okej, vi skulle kunna passa på att liksom använda den nu liksom. Oh! Halli på dig! Oj, okej. Ha. Så... Yes. Så det som är nice nu är att den tar ju som sagt XP för att laga sig själv. Så om vi skulle ta och till exempel döda den här... Det här skelettet, den där kanske. Och så plockar vi upp den här och sen tar vi upp XP:n. Då lagas den som ni ser, så användningen går liksom upp direkt. Så man kan använda den hur mycket man vill, vilket är så nice. Men i alla fall, vi ska inte hålla på att fightas nu, utan vi ska bort och skaffa lite honungsbon. Lite bin, bikuper så kallas det. Okej, och jag ska hämta lite flaskor också ifall vi kan få lite honung från dem. För jag tror att de flesta borde vara fyllda med honung. Så vi tar med oss de här och så sticker vi ut. Då ska vi se, om jag inte har fel så tror jag också man måste använda rök för att de inte ska bli arga på en ifall man ska ta honungen. Så vi börjar med att göra lite såna här lägerelder, precis. Vi gör 13 sådana. Jag kommer inte behöva alla 13 liksom, men jag tar med mig så mycket som jag kan. Och sen ska vi ta och rida ut på åsnan. Och det som är bra ju nu att jag har ju som sagt varit på resa och då hittade jag en flower biome och Olof förklarade att de spawnar nära träd med blommor i närheten, så det är mycket högre chans att de är där. Och jag såg också massa bikuper i det området, så om jag kan leta tillbaka dit, vilket borde vara rätt enkelt, jag tror att det är precis här borta typ, då skulle vi kunna hitta väldigt många bikuper, eller så är det där. Okej, ja men vi rider åt det hållet, Åsan. Vi tar och rider bort hitåt. Jag vet inte om ni behöver liksom sitta och kolla i hela tiden när jag rider. Jag menar det kanske blir ganska tråkigt. Så jag tar och skriver fram tills vi kommer fram till den här biomen som jag är ute efter. Så får vi se om det finns massa bikuper där att fånga in. Vilket jag tror att det kommer finnas. Är det här en ny by? Det är okej. Det har blivit morgon som ni ser. Och jag tror vi har hittat en ny by faktiskt. Vilket egentligen inte är ett bra tecken, för då har jag nog hamnat fel. Och jag skulle nästan ta med mig kartan istället, så det är lite synd. Men jag ska inte klaga, jag menar, byar är nice att hitta. Vi får se om det finns något här i kistan. Ja, det är massa bröd och grejer, så det här är antagligen en oupptäckt by. Men var är skogen då? Då har jag hamnat helt fel egentligen, så det här var ju lite synd. Ja, okej. Okay. jag fortsätter leta efter bikuper. Jag kommer ändå bara vänta tills det blir natt för att liksom plocka upp dem. Så vi får se om vi ser några på vägen. När man talar om trollen. Här är det ju massa bin. Okej, och det är 3 stycken också. Så det är jättebra. Men jag har fortfarande hamnat fel. Jag vet inte om liksom det här var planen. Men okej, om vi gör så här då. Om vi tar och... nu är det ju inte någon honung här. Jag tänkte att vi skulle ta honung från det här. Men det går ju inte. Alltså att det är tomt.
Men om vi tar och väntar här då, jag får vänta tills det blir natt igen. Och jag kan lika gärna ta och markera ut det här stället och sen gå vidare och leta lite här i området också. Men jag tycker inte vi ska sticka allt för långt i sådana fall, för nu har jag ändå hamnat fel. Aj, aj, aj. Okej, nej, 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 oh. Okej, vi kan ju bara klara sig. Det var inget bra val. Nej, vad håller jag på med? Aj, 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 aj. Aha, här har vi en till. Okej, bra. Jag tar och markerar den och sticker vidare tills det blir natt då. Och där har vi en till. Jag kanske inte behöver den här liksom blomskogen ändå. Vi kan bara köra på de här som vi hittar nu. Så det borde fungera bra. Och där hörde jag, har vi nummer 4. Precis nu när natten går ner. Så det här är ju superbra. Jag tror att det räcker med 4 stycken. Jag menar, trädet har ju bara 4 sidor ändå som vi ska bygga på. Så jag tror att det här fungerar. Och jag hoppas att alla bin... Det är ett bi där borta nu. Vänta, vad gör du nu? Jag vill att de ska åka in i bikupan. För de fastnar i bikupan när man väl tar loss dem. Nu ska vi se, har du somnat? Lilla bit. Ska du ta bort i kupan? Åt det hållet? Så? Så ja. Okej, okay. Nu ska vi se här. Då tar vi och hugger ner den här. Yes! Flyttning utan bieffekter. Okej, okay, så de blir lite arga på mig så att jag nu har tagit med dem. Och det är 2 stycken bin här i. Så det finns säkert ett till bi här i närheten. Men ja, vi har inte tid att fundera på det. Nu ska vi vidare och plocka upp de andra 2 innan natten är över. För jag vill liksom att de ska hinna in i bikuperna innan jag tar och plockar med mig dem. Sen så har jag också lite bin hemma redan. Så jag funderar på om de kommer få plats i bikuperna. Jag tror att Olof sa att det får plats med typ 3 stycken per kupa. Och det blir väl problematiskt då om det finns typ 5 bin per kupa. Vi får se hur det blir. Blup. Så där, och den har 2 stycken. Ja, man kan ta dem i samma slott helt enkelt. Det står liksom 2 taggar. Jag gissar att det är 2 bin. Jag kanske har fel, kanske är olika nummer ändå. Men jag gissar att den måste ju på något sätt spara datan om att det finns bin där i på något sätt. Så jag gissar att det skulle synas där. Men jag vet inte. All right, nummer 3. Så. Och den har också 2 taggar. Jag gissar att bara det betyder att en tagg är väl utan bin och sen är 2 med bin kanske. Nu är också ett bi här ute och flyger. Ja, ah, det kanske inte han hem. Eller ja, det är en bikupa här. Intressant. Hörru, ska du inte in i bikupan? Vi tar och hugger bort de blommorna så kanske han vill hoppa in. Okej, vi gör så här. Vi tar och plockar med oss den. Yes, och så sticker vi härifrån fort. Oh, yes, yes. Okej, och den hade tagg 2 också. Okej, jag gissar att det bara betyder att det är bin där i. Jag har faktiskt ingen aning. Nej, men en till bi? Vänta, va? Är det en till bikupa här, eller? Det var väldigt mycket bikupor. Det här är inte ens de jag planerade att ta. Nej, det var säkert bara att bi som bodde i den kupan jag tog nu. Stackaren är helt vilse. Ja, vi tar och sticker och hämtar den sista, och den är typ där borta tror jag det var. All right, så ja. Och så ska vi se, då har vi 5 stycken kuper. Det var en mer än vad jag behövde egentligen. Och det är väl bara bra egentligen. Så nu tar vi och sticker hemifrån en av den här creeper och spränger upp mig. Så då blir det lite hemfärd då. Och jag återkommer ungefär när jag är tillbaka hemma liksom. Oh, en till bikupa. Okej, okay, plocka med oss den. Oh, nu kommer creepers grejer. Så vi bara tar oss vid det här träsket. Nej, men ännu en till. Okej, okay. Jag vet att den där biten inte var hemma nu. Men ja, vi tar med den ändå. Okej, okay, nu börjar det bli lite överdrivet här. Oj. Så. Hur många bisamhällen ska jag ha egentligen? Och den här doktionen tog jag inte det, Aida. Tjena hörni, jag är tillbaka. Och jag har med mig några vänner till er. Ni kommer inte tro det här. Jag har med mig massa bisamhällen. Och jag ska vara ärlig, jag kan inte jättemycket om bina ännu. Jag vet inte om man kan stapla dem eller inte. Men jag kommer göra så här. Så. Och så får vi se hur det fungerar. Jag kommer förmodligen flytta de flesta av de här senare och bygga sådana där bikupsgrejer. Och nu åker alla in här, okej. Men jag vill i alla fall sätta ut de här för stunden så vi har koll på alla bin och sånt så att de kan bo på något ställe liksom. Så där får det se ut. Det var inte jättemånga bin i dem där. Alltså de verkar alla vara inne nu när det regnar så de kanske kommer ut senare. Men ja, nu har vi i alla fall hem till alla bin och det är också lite honung här så jag tänker, då kommer jag att se. Oj, okej. Aj, okej, förlåt. Förlåt, jag ska använda rök nästa gång. Men okej, nu har vi i alla fall en massa bikuper. Jag kommer använda dem till att skaffa honung och liknande, vilket är nice. Vi kan till och med dricka upp det här nu på dräkten. Och så kan vi ha honungsblock och liknande. Så
jag känner mig nöjd, nu har jag fixat det. Hörrni, jag vet att dagens video var lite liksom all over the place. Det känns som att vi gjorde lite allt möjligt. Men det blir så här i Minecraft. Jag måste liksom hålla uppdaterade på 3 personers progress. Och sen vill jag också liksom passa på att göra andra saker också. Så jag hoppas ändå ni tyckte om den. Glöm inte att lämna like på dagens video om ni gjorde det. Och prenumerera samt så på ringklockan så att ni missar några av mina andra videos. Så hörs vi imorgon i nästa. Ha en bra dag nu hörni. Hej då!